Jävlar vad du slår. Det är galet. Denna denna fina onsdag spelar vi Trine 2. Ja, det avsnitt 2 blir det väl. Ja, det tror jag. Ah, oh, jäklar, vad gjorde du? Jag skjuter pilar med is. Fjoing! Här, skjuter mig. Splang! Oj. Vi fick lite klagomål sist att jag körde med trollkaren. Och ni tyckte inte det var så kul att göra kuber, tydligen. Nej, jag tycker det är skitkul att slå sönder dem. Ja, jag tyckte det är kul att vara trollkar, men nu ska tydligen vara den här istället. Så nu kör vi tjej här. Ja, du får vara den där. I'm a girl. Bu, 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 bu. Ja, det där skulle ner, ja, precis. Jag trycker på levern här då. Oop! Ja, men nu måste jag nog vara trollkaren. Ja, jag tänkte säga, du får nog fasen vara den nu och flytta på den där kuben. Sådär då. Ja, så, då kan jag köra både och här då. Ja, jag måste dra i spaken! Vänta, jag kanske kan göra såhär. Lätt som galenskap. Jag är jättestark, kom så håller jag i. Det var du inte. Nej. Men jag kan skynda mig, för jag tror... Du kan ju ta det där snöret. Ja, snöret ja. Ja. Nej! Åh, vad nära. Kan vi sätta den där i vägen kanske? Men om du är trollkarl och sätter en kub där då? Ja, just det. Kanske. Åh! Haha! Titta! Hur är jag nu då? Var den var nog inte så dålig ändå. Ah. Men jag kommer inte ut! Kan du lyfta kuben? Nej, jag kan inte röra den alls. Nej. Kan jag åka upp här kanske i taket? Jag ser det inte. Nej, jag ska prova att ta en annan väg. Det här. Åh nej! Åh, vad är det där? En rulle? Ja, jag kan dra i rullen. Nej, men jag ska komma upp här på... Takjäveln. Mm. Det har varit hjärta, den tar jag. Ja, gör det. Jag behöver inga. Nej, du ska ta ett skit. Jag ska bra ändå. Fast jag fick ändå, ser jag här. 19.50 vart det? 20.50. Om du springer då. Nu då. Åh, oh, hej! Haha! Det gick. Det gick fint. Det är något här uppe. Nej, så ramlar den inte ner. Vi behövde såna här saker, sa folk. Ja, det är väl när vi ska uppgradera gubbarna. Aha. Ho! Du. Här ska man vara trollkaris. Och anta att man ska typ ta det här röret kanske. Och sätta in det i det här röret. Ja, oj. Hur roterar man? Rotera mig till tå. Där. Va? Nu höll du in någon knapp så vart in-game-ljud. Jaha! Gjorde du det? Jag tänkte, vad fan är vad som hände nu? Jag hörde dig dubbelt. Jag körde högerklicka och tryckte på A. Pratar jag nu in-game? Nej. Nej, var det Q kanske? Nej. Eller var det E? Nej. Nej, det var något av det här i alla fall. Det är ett till rör där. Ja, det var det. Jag ska säga vad det var du tryckte på. Mm. Tänkte jag. Jaha, nej. Eller ska man blåsa någonstans här? R. R-en! Det var det. Ja, det var det. Ja, det var det. Ja, det var det. Ska du blåsa? Oh! Ja, jag funderar på vad jag ska blåsa på här. Nej, men typ den här lådan då? Det är mer saker här borta. Här ska den sitta, här borta. Okej. Okay. ja, exakt. Den ska den andra vara där då, eller? Ja, ja precis. Ja, nu vart en sak i vägen här. Vänta, ska jag bara akta lite på mig. Oops! Hoppsan sa. Kommer du fram där nu? Ja. Den ska vi koppla ihop där, ja. Mm, precis. Så hoppar jag ner och tar den här saken här. Oj, gör det du. Som gamle torsk. Oh. Ja. Jahoj. Nu då. Ja, exakt. Vad ser jag mer? Men den här då. Den är kanske bara för att komma tillbaka bara. Nej, det kan jag inte röra. Nej. Tyvärr. Ho! Nej. Ja, du kan inte göra något med den här. Ja.
kan dra i dem. Om jag håller den här uppe då. Om du flyger upp på... Mm. Jag kommer inte högre så där. Åh nej. Men du får nog hjälpa mig upp på den här lådan eller något, så kanske finns något att dra i där uppe. Ja, det kan vi få göra. Gör en gammal klassiker här. Ja. Om det inte var någon knapp här nere som du glömde trycka på. Nej, jag tror inte det. Här uppe fanns det inget. Vad pussligt det här var. Ja, det här var klurigt. Ja. Ska vi göra någonting med elden här? Det var ju sån här... Ta det här röret till exempel. Jaha, det kunde man ta, ja. Nej, vänta. Jag står i vägen. Ska vi elda upp någonting kanske? Nej, men jag funderar på om man skulle koppla in det på den här. Mm. Så kan man ta det andra röret också. Typ så här. Och sen kopplar man in det andra röret på... Fast då måste man högre upp, kanske. Eller kanske går. Ja, kanske går att hoppa här till och med. Ja, det gick det. Nej! Checkpoint. Lyft upp bron. Ja, det kan jag göra. Åh, skeletten! Ogre! Jag kommer inte upp. Nej, men jag har ogre, så jag måste skjuta på ogre. Ja, ja, men jag... Nej, skit i dig. Ja. Jag skiter i. Jag skiter i dig. Aj, aj, aj. Sture. Sture kompaniet. Ja. Oj. Så. Han slås där. Där är något här. Oh. Huh. Huh. Nej. Där uppe är det någonting. Ska man skjuta på de här? Såg du något mer? Här uppe är det ju massa roliga grejer. Är det? Ja, där ja. Yeah! Snyggt! Tackar! Snyggt! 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 Ah, jag kommer. Jag måste hoppa runt här. Du är tydligen mycket bättre på att hoppa än mig. Oh yes, I am! I'm a hopper, yes I am. I'm a hopper, yes I am. Level up har jag fått nu. Hur? Ja, man tryckte där. Nu kan jag uppgradera min. Då får jag ta en liten sip på min cola här. Mm. Skill points 1. Men jag kan inte göra någonting. Frost arrow. Oh, jag brinner va? Aj! Jag måste ha 3 skill points. Hur vet man hur många sådana man har då? Det visste jag när jag gick in i menyn där. Jag vet inte vilken knapp det kan vara. Vart är den menyn? Jag vet inte. Hur kom du in i menyn då? Jag fick en level up uppe i högra hörnet och tryckte jag på den. Tab. Ja. Skill points 1. Hur mycket är du? Ja, jag har 2. Då kan du uppgradera din gubbe. Ja, vart det där är jag? Just det, jag har ju uppgraderat den en gång förut, ja. Med hammaren. Frost shield. Charge. Vad är det? The knight brushes off the weight of his armor as he runs ahead with great speed. The knight can rampage through enemies and injure them. Aj! The charging knight can also jump longer distances. Den tar vi. Så, hur chargear jag? Där, charge, shift. Rakt in i elden. Ja, jag du får... Men kan du, det ligger en sten här borta. Ligger en sten. Mm. Längst bort här, vet du. Ja, jag kommer. Ja, jag ska bara... jag ska försöka komma över här. Åh, nej, och nej, och nej, och nej, och nej, och ja. Tror du? Nej. Nej. Här borta ligger en sten. Jaha, jag tror det var den. Det är ett kugghjul här. Jag tänkte om den håller i kugghjulet, kanske. Ja, den var framför. Nej. Då hade jag fel. Men du kan lägga den på elden. Ja, det kan vi göra. Det kan vi göra. Vi tar... Här. Oj, jäklar. Oj, jäklar. Sten flög iväg. Nej, jag låter tillbaka den. En lurre. Ja, puttar du. Aha. Putta. Putta. Oj, jävlar! Där knuffar man stenar, hörru. Fan, var du putta. Ja. Har du någon sån där charge-typ-grej? Nej. Trollkaren heter Plank. Fast den står inte... Jo. Recalls how to conjure other kind of items. Ja, du kan göra en planka med den där.
Kan det? Ja. Jag tror vi måste lägga stenen på den där andra. Jag tar den här ovanför dig. Det är den där saken här uppe som... Ja, men ska... här, titta här. Titta här. Haha! Men... Men jag har dragit i den här. Den jag tror den är för till för ninjan. Nu kommer den ramla där ner, tror jag väl. Nej, den... Det är en vägg där. Är det? Ja, det var det. Hopp, ja men då... Men hoppa, hopp, hopp. Så man kan ju dubbelhoppa typ om man hoppar mot väggen. Ja, just det. Mm. Nej, nej! Vad hände? Åh, oh, jäklar vad stor! Nu jäklar! Kommer en hammare här, kör du? Pjoink! Nej, den studsar bara. Lite plyter på han. Vad... Ska vi hoppa ner i vattnet? Jag vet inte. Oh! Man kan simma! Oh, äpple eller något? Här! Äpple! Åh, oh, jag fick en äpple huvud! Äpplepaj, jag kommer upp igen. Är det under vattnet? Ja! Oj! Oj, så! Äpplet ska jag ge han, ja. Precis. Här får du. Jaha, du gjorde så. Jag slängde min hammare på den. Var är min hammare någonstans? Nere på vattnet. I vattnet. På. Oh, jäklar, vad fint det var nere. Det var jättevackert här. Det är sån där. Men hammaren borde ju ligga här någonstans på botten. Om inte du har fått tillbaka den. Jag vet, jag har inga vapen här under. Vad fint det var. Jag trodde du bara stod liksom precis under vattnet och inte såg någonting. Ja. Nu har jag hammaren. Kolla, kolla. Ja, ska sutta ner ansiktet på honom. Nej, på äpplet där uppe. Ja. Mm. Boink. Nam. Snyggt. Ja, nu fattar jag. Jag tror vi skulle mata den en stund. Nu är vi hans skärt här. Oj. Kom ner under vattnet igen. Ta den där. Nej. Du, jag tar lite så här bonusar här nere i vattnet. Det gör väl ingenting va, om jag snor alla bonusar. Nej, oj nej. Men kan du gå ner? Nej. Nej. Åh, oh, glider på hans skjort. Det ser jättedumt ut när jag simmar med skölden. Nu gjorde jag checkpoint här borta. Ja, jag har inte kommit förbi grodan här än, men... Där kom en... Hammare såg jag. Ja, jag försöker att komma alltså, förbi. Alltså det är så svårt att hoppa det här spelet. Nja, tycker du det? Oh, den fick en äpple rakt i ansiktet. Nu kommer jag. Tjena! Oj, ja man kunde gå ner här med. Här var det... Oh, nej! Du är helt otroligt snyggt. Ja, oh, det är sjukt bra motor det här. Här borde de... Oj, det är flera spel. Ja, du har varit här borta med antar jag. Nej, det har jag inte varit. Värsta gången. Åh, oh, värsta ogren! Åh, oh, skattkista! En kista! Jaha! Collectible poem, jag tyckte så porn. Jag hittar collectible poem igen. Mudwater Dale. Oh! Vad händer? Det är massa fighter här uppe. Jag hittar en sån här underjordisk... Level up! Ja, oh, trevligt! Underjordisk gråta. Eller underjordisk, alla gråter ju underjordiska. Men undervattens gråta menar jag. Jag är på väg upp här igen. Mm, jag höll på att rädda världen. Okej, okay. Jag räddar bara mig själv. Nej men kom igen nu. Tjena. Jag är redan räddat hela världen här så det är lugnt. Okay, ja, vänta, jag måste titta level up grejen här. Mm. Om jag kan ta någonting. Frost shield. Nej, jag sparar den där leveln. En del saker kostar ju mer än en level. Ja, precis. Min kostar 3. Ja, ja, kul. Du jag är så jävla frän. Ja, nu dödar jag och räddar världen här så länge. Cause that's what I do based. Jag ska bara gå upp och se om jag hittar något, något hemligt så här. Nej, det var det inte. Men den... Här var ju sån här, ja. Oj, nu tog jag vart det. Du, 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 fick vi slå ihjäl med eller? Nej, det är någonting med den med den här den där som du står på. Den här som jag gungar på nu. Ja, gunga på den. Mm. Ramlar det något? Mm, nej. Ooh. Bang. Och hopp. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Nej. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Jag fastnar. Vad fan är det för jävla värld det här? Är det här på riktigt? Is this real life? Ja. No, vad heter han? David at the dentist. Ja.
Åh, getingbo! Du tänkte så, du. Aj, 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 stackpränkar dig! Stackabo! Stackabo! Tror du vägen? Ja, vid checkpointen. Ja, ah, du dog. Tänkte jag hoppa upp här, men det fick jag inte för softis. Nej. Där fick jag hoppa upp. Här ligger det såna här magiska saker, jag vill säga. Men såna här saker du måste vara trollkar på. Skrimpar gandet, du prinkar! Ja, jag ska ta den här grejen här uppe bara. Då tar jag handen nere. Jag fick inte ta den. trollkar. Ja. Coming up. Och... Oj. Fail! Men, tryck in den då, så. Sprinkaring! Jag tror du får vända den neråt istället, tror jag är trevligare. Sprinkaring! Så ja. Det vart det trevligare. Mycket trevligare människa. Mycket trevligare människa. Där uppe en sån här stor boll. Ja, jag funderar på om man kommer upp dit. Det gör man så här. Oh! Aha! Bubble! Bubble bubble! Bubble bubble. I like. Ja, man får inte ha bråska här inte. Här ramlar jag ner när jag står och dricker mitt kolaglas här. Dricker du glaset? Jag dricker på glaset. Jag har smält glaset så dricker jag det. Åh! Oh. Åh! Oh. Badass motherfucker! Oh, vad var det där? Det var min pil. Mhm. Såpa! Det är precis det ser ut som tål. Såpa. Ja, jag hoppar på såpa. Oh. Sopa, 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 sopa. Ah, jag räddar världen här då. Ja, det gör du. Nej! Nej, vad händer? Vad händer? Oh, hammer havoc, prestation upplåst. Jag tror jag har en idé. Okej. Okay. Jag skulle vilja ta det här röret. Och föra in det i skärten. Okej. Okay. Fast nej, det vill jag inte göra först. Jag vill föra in det i skärten här borta. Mhm. Vad är det du gör? Jag pusslar lite. Det gick inte in där, eller? Nej. Nej, det kommer inte komma in där. Nej. Jag kan ta stenen där, för det var sådana där blåa ploppar. Jag vill ha blåa plopparna. Ah, blåa ploppar. I see. Då vet jag exakt vad det är du gör. Nu vill du byta karaktär. Vill jag? Ja, det står det. Att jag vill? Softies wants to change character. Jaha. Du vill tydligen vara mig. Nej. Det vill jag inte. Nej, men fan vad man... Hoppar den i få! Ja, men jag håller på att trycka in den här i hålet. Oh, nu vart det... Du stängdes det här. Ja, nu stängdes den grind och så kom det en massa troll. Jag kan inte ta dem där! Åh, men klå! Åh, vart är röret då? Där. Jag kommer att rädda dagen snart. Ja. När som helst här. Grinden är stängd. Men... Klå. Nej, det här var ju inte bra. Nej, det här är inte bra, för nu vet jag inte om du kommer in här. Nu tror jag att jag har det. Jag har pajat den här. Ja. Och... Mm. Kan du gå till någon... Är det checkpoint där, eller? Jag vet inte hur de ser ut. Blå, skinande grej. Ja. Då dör jag här så kommer jag till dig. Ja. Gör det. Hej, hej. Är du här? Nej, jag måste döda den här också. Döda den här gubben också. Okej. Okay. Nu är jag. Nu! Ser du här? Vart det stängt? Ja, just det. Då kommer jag inte in där i alla fall, nej. Nej. Det är precis. Där. Jättegetingbo här. Här fixar farbror. Åh, shit, shit, shit. Åh, tvärdog. Då släpper jag getingbot. WC. Men jag vill inte... Nej, men här. Nu lever han igen. Ja. Hur... Tre. Nej. Jag trodde jag skulle kunna springa in där jättesnabbt och... Och springa rinka. Och springa rinka. Åh, titta där. Åh, oh, du kommer du slå ner jättemot. Vad händer om du drar i den där då? Ja, det var ju då jättemot åkte upp. Ja, men dra i den då. Men jag vill ha den här grejen. Jaha, jag ser inte. Ah, jag drar. Kan du gå igenom här säkert?
Okej. Vänta. E. Nej. Du ska då skjuta kedjan på den där. Där just uppe. Det. Aha, så. Okej. Jag ska se om jag kan. Ta då. Ska vi se. Eller kan jag använda mål? Åh nej! Jag såg inte det. Jag ska gå tillbaka. Jag tänkte ifall jag kunde använda magiken. Nu ser jag att du är arg här på mig. Jag ska trycka in den här. Kan jag dra ner? Nej. Jo, där. Inte uppåt kanske, eller? Nej, det där går inte. Jag uppåt går ju, men det gör väl ingen skillnad. Nej, jag vet inte om man... Jag tänkte att man skulle kapa kedjan. Du kan inte flytta getingbot. Jo, nej. Du kunde hålla i det, men det flyttas inte. Men om... Vänta. Vad finns det längre till höger då? Det finns... En helt ny värld. Fanns det? Kunde man gå där? Var det, ja. Var det checkpoint? Nej. Det var det inte. Oho! Vad var det där? Det var min hammare. Tjusigt. Men då var det där grejen var det till där uppe då. Kanske bara... Ja, så här är en helt ny värld. Åh, var tog jag vägen? Du försvann. Hej! Blomman. That flower spoke! Don't talk. Can you please help me? Sure thing. Of course, lady flower. Find my sister on the other side of this swamp. Blommor överallt, räcker inte det? Nej. Nu dog blomman. Hon vissnade, hon bröt nacken. Äcklig. Nackbruten blomma. Nackbrytare. Mudproof hero. Mudproof. Är det mudproof? Ja. Jag trycker på siffrorna när jag ska byta vapen. Ja, jag kommer. Du rapar sen bara, something smells wrong. Ja, det kan jag ge det fan på. Åh, nej! Och är nere. Ja, snyggt. Och jäklar, jag dog nästan. Mm, det var så jävla cool så du inte dog. Här kan du skjuta här uppe, tror jag. Kan jag säga också? Dash. Jäklar, vilken taggvåld i taket. Vilken explosion. Jag hoppar upp här. Kan man inte få... Åh, oh, jäklar, kan vi inte få liv nu dör jag. Det är fasta grejer, roliga grejer där uppe. Jag kommer att dö. Men, ja, vi får gå till checkpointen här. Rädda, men... Nej, det är där borta. Vart? Var det inte en checkpoint här? Här. Det var jättelångt bort. Ja, det var det. Det var jättelångt bort. Och jättelångt bort. Hopp. Och hopp. Nej, men... Klå! Måste gå till checkpointen. Det var så tung så du drog ner dem där. Fast det gjorde du med. Ja, det gjorde jag. Nej. La, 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 la. Det kom där en hammare. Sköna mig, välkommen! Hilla la la la! Det är ju Nej, här ska vi idag! Exakt. Hoppsan! Det får jag ner i ett hål. Hoppsan sa... Här kommer en låda ner till dig då. Okej. Okay. Ja, det var jag gjorde det. Det är dig fasiken på att du gjorde det. Ska jag komma ner till dig eller? Ja. Jag vet inte hur jag gör. Du hoppade bara vidare, eller? Ja, jag bara gick rakt fram så ramlade ner i ett hål där. Jag kommer dö! Åh, nu är jag nere. Kolla. Men här då? Åh, oh, jag skyddar dig, såg du? Mm, fan frän då. Måste jag... Så. Nej, men jag skulle också hoppa där. Taskigt värre. Taskiga bananer. Collectible poem. Mosslight Marsh. Again. Står det där för dig? Mm. Jaha. Jag har ju tydligen kört det här den. Ja. Rädda. Det, det är tydligt att sture. Oho! Ha! Nej!
Jag hängde ju där. Kan man... Nej, går inte gå där nere. Åh, oh, där kunde man hänga. Hur ska jag komma upp här då? Ja, du. Ja, du. Softis, Danne. Checkpoint fick jag i alla fall. Level upp hade något på den. Magnetic shield. Fire sword. Sword! Ja, sword! Having taken multiple cooking courses, the knight has learned to flambé all sorts of things. Adds a fire effect to the sword, deals more damage and can set flammable things on fire. Mm-hmm. Men hur kommer du över då? Vet inte. Det står att jag har 2 skill points och den kostar 2. Men det står att jag inte har not enough. Har du inte not enough? Jag har. Eller är jag? Not enough. Är jag level 2? Har man levlar på det här? Jag tror inte det, du får skill points som delar ut. Som står längst vänster? Ja. Men då har jag ju 2. Mm. Måste jag köpa den först? Frost shield, ja, men då köper jag den då. Fire sword, det där var den, ja. Ja, precis. Du måste ju ta... Den där skölden först. Ja. Eftersom det är träd där så måste du ta den. Ja, precis. Jag förstod nästan. Ja. Men då har jag köpt den. Då behöver jag levla en gång till för att... Mm. Då ska vi bara klura ut hur vi kommer upp här då. Men hur använder jag frost? Ja, min sköld kanske byttes. Ja, vad snygg den blev. Ja, den har varit coolare. Mm. Kan du slå sönder vägg med någonting kanske? Där uppe, den här. Kanske du kan slå med hammaren. Stå lite längre ifrån då. Smäll. han slår inte förrän jag landar. Om du ställer dig längre ifrån så får du sutta upp hammaren på den här. Ja, du tänker så. Haha! Nu jäklar. Checkpoint! Hopp. Varsågod. Hoppa inte fort nu då. Nej, det är en sak där! Det var en sak där. Ja, så man hoppar över den. Jag tror det var en sån här livsfarlig grej. Inte in i taggarna. Åh, oh, augers! Det är Shrek! Är det Shrek? Jag kommer. Kommer. Jag råkar hoppa ner på taggar och dö. Ja, det är ju... Nej, nu är jag här igen. Hej, hej! Hej! Rumpan! Höja! Nej! Höja! Höja! Ha! Ska jag dra i The Spake? Ja, jag vet ju vad som kommer hända. Men vi kommer upp dit. På något sätt. Kanske är något här nere. Är det taggar hela vägen här nere? Nej. Jag hoppar! Plast. Här var lite rör. Nu ska vi pussla med rör här. Här, ja. Oh! Jaha. Fick en i huvudet. Oh, var kom den där ifrån? Här ska vi göra. Om du går av den här. Men jag vill stå här. Då får vi stå i evigheter. Nu. Borde vi kunna dra i den där? Oj! Men dra då, klå! Mitt tangentbord vill inte hålla in E och... Nej. Det gick ju nyss. E och D. Nu! Ja, det var jag som var iväg. Jaha, var det där? Och nu då? Ja. För jag stod så här. Så här stod jag. Och då var du i vägen för den. Ja. Prova en gång till. Åh oh, nej! Nej. Nu drar jag! Åh nej, det går inte. Vi kan köra det gamla rörtricket. Att du får hoppa på mitt rör. Ja. Jag måste längre upp. Så jag kan nå när jag åker upp. Ja. Min magi når inte utanför skärmen. Hopp! Hoppa! Ja, just det. Nej! Ja! Oh, nej. Vänta! Kan du lyfta upp mig uppe på den här? Nej, jag tappar den! Nej! Tappar du den? Nej, men du ställer dig på den så åker jag ner. Nej, men satana! Hunden! Vad gör du för någonting? Jag hoppar så du kan lyfta.
Ja, men du ska ju bara stå där uppe. Ja, men jag var uppe på den där som jag var inne i. Hunden ringde ju. Gjorde den? Ja, hunden ringde. Det hörde inte jag. Jag hörde ingenting. Nej, den var jättetyst. Jaha. Så vi får ju ta i nästa avsnitt, nästa onsdag eller måndag eller vad det nu blir för någonting. Ja, nästa vecka kanske, eller veckan efter. Ja, någonting sånt blir det. Vi får se vad vi kör. Ja, det märks. Ja, om inte annat så märks det. Ja, det lär det göra. Ah! Okej. Hej då! Hej då! Åh, jävlar! Jävla pickax funkar det. Åh, vad gör du? Men det kan ju inte gå i vägen. Men du måste ju ta det lite lugnt när tittarna ser oss. Hej, YouTube! Kan ni ju passa på att prenumerera när ni ändå är här. Ja, och gilla oss på Facebook så blir vi glada.